la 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 la. Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist-TV. Idag är det 13 december, Lucia, och därför så blir det öl med jultema. Och ja, jag vet inte riktigt, jag har aldrig provat på något liknande tidigare, men är ölglugg. Men under hela dagen när jag förberett det här, tänk på det här, så har jag god lust att säga ölgrogg. Jag vet inte varför, men det är väl för att det påminner om det samma bokstäver och lite utbytbara bokstäver. Men det är i alla fall Rå, ett bryggeri från Helsingborg. En öl på 6%. Innehåller barley hops. Det är sällan jag upplever det. Men det har vi med. Av en fin förklaring, eftersom det är en ölglugg. Och ja, jag är lite uppiffad som ni ser, och i bakgrunden så har vi kanalens intro med lite snö inblandat. Snöblandat öl kan man säga. Men det är väl inte så mycket mer att orda, så att jag hoppar väl in i den här nu. Glugg. Mm. Alltså bärnstensfärgad, och ja, förmodligen ska det påminna om glugg också. Julörter. Det doftar definitivt. Pepparkaka. Ja. Det är väldigt tydlig pepparkakssmak på den, och ingen större eftersmak heller, utan den är, jag tycker om den. Jag trodde inte det. Ölglögg, ni hör ju själva, det låter jättekonstigt. Varför köpa vanlig glögg som kan smaka lite halvkonstigt när man kan dricka den här? Vill du prova? Ja, tack. Ja, det var verkligen glögg. Ganska trevligt. Mer lättdrucket än vanlig glögg. Mm, det skulle jag vilja påstå. Ibland kan jag tycka att glögg tar emot, och då känner jag att den här är någonting jag hellre köper om det skulle vara en, någon som hänger på traditionerna och kör glögg, men då skulle jag hellre köpa sådana här. Nej, de överraskade verkligen. För även om det inte är en större tydlig eftersmak av öl eller så, så tycker jag ändå att det, vad ska jag säga, tjockleken eller tyngden i själva ölet, så skulle jag vilja säga att det är bra balans från att framhäva glöggen och sen är det en öl, alltså ölglögg. Det har de lyckats med. Synd dock att det inte kan tänkas bli en som man kan dricka året runt. Nu kommer de säkert inte tillverkar den åt runt heller, men ändå. Men jag säger betyg 4,0. Skål på gåsar! Och god fortsättning och god jul och allt. Hej och hå.